Är du på jakt efter en metallkapslad industriell 4G-router med gott om Ethernet-portar, seriella portar, dubbelspänningsmatning och en rad andra funktioner? Då kan det här vara routern för dig. Häng med, ska jag berätta mer. Zattel GV600, en robust metallkapslad router med gott om extra funktioner. Routern den har 4 stycken Ethernet-portar och den har 2 stycken seriella portar som kan vara RS-232 och RS-485. Routern har dubbla antenningångar för anslutning till 4G-nätet och den har dubbla SIM-kortsplatser med automatisk failover. Så om en operatör till exempel slutar fungera så växlar den automatiskt över till en andra operatör. De här SIM-kortsplatserna de skyddas med hjälp av ett metalllock. I botten på routern så finns det olika typer av IO-anslutningar och det gör det möjligt att ansluta till exempel olika givare till den här routern. Routern har också dubbla spänningsmatningsingångar som gör att den kan växla mellan en primär och sekundär spänningsmatningskälla. Routern den har ett brett inspänningsområde. Den klarar spänningsmatning mellan 9 upp till 60 volt. Den här routern konfigureras via nätverksporten men den kan också konfigureras med hjälp av Zattels Netco-program. Zattel GV600 den är anpassad för installation i radionät tillsammans med Zattel Express. Och med Zattel Express då bygger man ett privat radionät med väldigt hög säkerhet och tillgänglighet. Och om man använder till exempel 4G-nätet som den primära uppkopplingsvägen, när 4G-nätet av någon anledning går ner, då kan det privata radionätet ta över kommunikationen. Jag ska visa i en illustration hur det kan gå till. Zattel Express kompletterar mobilnäten genom att tillföra tillförlitlighet och minimala stilleståndstider. Om en kommunikationsväg blir otillgänglig kan Zattel Express automatiskt stå för den överlevande kommunikationsvägen. Omkopplingen sker helt automatiskt. Under ett strömavbrott orsakat av till exempel en storm kan radiomodemet klara flera dagar med hjälp av ett backupbatteri. Så med den här kombinationen av 4G-router och radiorouter så kan man bygga nät med 99,999% driftsäkerhet. Och det är ju väldigt viktigt i industriella och framförallt infrastrukturapplikationer inom till exempel el, kraft och vatten att ha en hög tillgänglighet. Framförallt i de situationer när det inte är sol och medvind ute utan riktigt jobbigt väder och storm. Och då kan den här kombinationen verkligen löna sig. Mer information om Zattel GV600 och Zattel Express hittar du på vår hemsida www.induo.com. Och du kan också gärna slå oss en signal på 08 659 4300 om du vill prata mera. Tack och hej!